Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag att jag ska göra en uppdaterad sminkrutin. För att jag har fått lite frågor senaste tiden om jag kan göra en sådan. Så då tänker jag att ja, det kan jag gladeligen göra. Så det är det vi ska göra idag. Vi ska gå igenom min sminkrutin. Produkterna jag använder för tillfället. Jag kommer försöka länka så mycket som möjligt i beskrivningen. Ja, let's get started. Jag ska börja med bara att pinna bak mitt lilla hår. Så. Och jag har haft såna här eye patches. Alltså jag har inte det varje dag. Alltså jag får lite feeling ibland och bara yeah, det gör vi. Så det jag ska börja med att göra är att jag ska lägga en liten primer. Och den här älskar jag. Lumines Blur. Jag går lite i perioder om jag använder primer eller inte. Men den här är väldigt trevlig. Men det är viktigt att tänka på liksom vad man har för bas under, för att den kan skära sig med olika produkter. Men den brukar jag typ lägga så här i T-zonen på näsan. Lite i pannan och på hakan. Så. Och medan den liksom marinerar så ska vi göra ögonbryn. Och då använder jag ju den här som vanligt till ögonbrynen. Den är ju fantastisk. Så tar jag och masserar in i brynet. Jag börjar liksom med ett bryn åt gången. Och sen lite här bak. Och sen så låter jag det chilla i några sekunder innan jag börjar forma brynet. Och då liksom, jag formar ju det liksom i önskad form. Nu ser jag att jag behöver noppra någonting här. Ja, men typ den här formen skulle jag säga. Och sen tar jag en tops. Och bara liksom ta bort det överflödiga produkten runt. Så att det inte ligger något på huden. Platta till och låter det torka. Sen går vi över på andra. Gör samma sak. Så någonting. Cleanar upp lite. Och sen går jag in med en ögonbrynspenna. Och jag har två stycken som jag kan rekommendera. Jag har från Glossier. Men den här kanske inte är lika lätt tillgänglig att få tag på. Men då finns det en från NYX som är alltså precis same. Och i den har jag Ash Brown och i Glossier har jag Brown. Båda jättebra. Och det är lite smaksak vilken jag tar. Idag blir det Glossier. Men båda är alltså same. Och då basically så lägger jag lite streck, alltså fyller i lite där är lite glest liksom. Så typ, här kan jag lägga ett streck. Här borta. Så, nu är ögonbrynen klara. Vi kör lite color corrector. Då har jag den här från Charlotte Tilbury i medium. Så. Och jag lägger lite på handen och värmer upp det. Och lägger lite liksom under ögonen. Och lite på. Så. Så nu så ska vi gå in med den här har jag gått tillbaka till. Den har jag haft i min ägo väldigt länge. Men jag använder inte liksom andra produkter. Men den här har jag nu börjat använda igen. Det är Lumines Blur Foundation. I nummer 3, Fresh Apricot. Den här, den är superfin. Jag gillar verkligen deras blurrprodukter. Och den här är väldigt lätt. Den är lite lik deras CC cream som är väldigt populär. Den här har mer så här blurring i. Och ja, den är också väldigt lätt på huden. Så att jag använder inte jättemycket av den. Men bara liksom lite. Så typ. Och blandar ut det med liksom en beauty blender. Nu har jag liksom ett armband som låter jättemycket. Jag fokar typ den nere här på kinderna och sen blandar jag upp i resten av ansiktet. För att det är speciellt liksom här på de här nedre partierna som min hud är lite röd och sådär liksom. Så att där vill jag ha majoriteten av produkten. Men sen bara liksom blandar jag ut resten uppåt liksom. Där jag inte vill ha så mycket täckning liksom. Den lägger sig verkligen alltså så himla fint. Nu så ska vi över till concealer. Och då använder jag den här från Dior. Deras Forever Skin
corrector. Och den, jag har den i två färger beroende på hur brun jag är. Jag har ju 2N och 3N. Men vi kör 2N idag. Och jag har börjat använda mycket mina fingrar. Så att jag lägger den på handen och värmer upp först med fingret. Och sen duttar jag ut. Sen tar jag bara en liten borste med resterande på handen och lägger lite på ögonlocket. Nu är vi klara med concealer och nu så ska vi gå in med lite contour. Då har jag två stycken favoriter. Vi har NYX Wonder Stick och Charlotte Tilbury. Den här brukar jag ha mest på näsan och den här i resten av ansiktet. Jag länkar ju, men nu ska vi se. Jag har Universal 04. Det är inte så mycket kvar, ser ni. Lägger den lite så. Och sen blandar jag ut. Och Charlotte Tilbury går jag in med på näsan. Jag brukar typ bara börja lägga så. Sen så tar jag en borste och börjar blanda ut. Blandar det här uppåt. Sen liksom adderar jag produkt lite allt eftersom om jag behöver mer. Alltså jag gör det ganska enkelt och det behöver inte vara så komplicerat. That's the key. Just nu har jag inte använt så mycket så här kräm, blushes och sånt. Nu ändrades ljuset här så att det, jag ber om ursäkt om det blir lite tokigt här i kameran. Det kan det ha faktiskt ha blivit. För att det kom så otroligt mycket sol. Men ni ska få se sen liksom i bästa ljuset sen som en finish result. Jag får dricka lite. Men typ så här, jag använder inte så mycket kräm, blushes. Ibland typ om jag vill fästa till det. Men alltså inte jätteofta. Okej, men bara för att vi pratar om det. Nu lägger vi ändå, om det är någon jag gillar. Då har vi Profusion. Den här tror jag köpte på Normal. I färgen Rosé, alltså rosé. Den är väldigt fin. Men som sagt, jag är inte liksom så här hardcore med liksom åh, jag måste ha crème rouge. Alltså det är verkligen inte så. Jag tycker att det finns jättemycket fina, bara vanliga puder rouge. Jag har många fina jag gillar. Men nu la jag lite här bara. Nu fick jag lite feelingar när vi pratar om det. Jag gick emot mig själv och bara, jag gillar inte så mycket crème rouge, det behöver inte vara det. Och sen så lägger jag crème rouge, but hey. Nu har vi till puder. Jag gillar ju verkligen Charlotte Tilbury's Flawless i medium. Den är verkligen superfin. Ni ser ju. Så jag tänker att vi lägger den. Och jag fokar det här, alltså puder generellt i T-zonen. Jag tycker inte det är jätte... Det är lika viktigt typ här. Nu la jag ju här bara för att jag pratar om det. Men alltså mest i liksom T-zonen där man blir lätt glansig. Och även på ögonlocken. Så att det liksom inte creasar sig bara. Det är därför. Nu så ska jag gå in med lite setting spray när vi har gjort detta. Och nu kommer ni bli lite konfusa för att jag tar fram en Kaja-flaska. Men det är inte Kaja i. För just nu så använder jag Hiccupsen gröna. Men jag hatade sprayen på den så att jag la i det i den här när den tog slut. För att det är mycket bättre spray på den här. Så att den här gillar jag väldigt mycket. Sen gillar jag också... Eller Cosmetics, deras är också fantastisk. Den kanske jag inte använder lika mycket till vardags. Det kanske är mer liksom om jag ska... Har på mig sminket väldigt, väldigt länge. Eller ska ut på någon fest eller vad 17. Då kanske jag sträcker mig till den här long lasting. Men den här är väldigt fin med. Nästa steg är lite puderprodukter. Och då har jag ju Charlotte Tilbury's Face Palette. Jag älskar contourfärgen i denna. Så jag gillar också rouget jättemycket. Det är superfint. Men framförallt de här två. Och så lägger jag lite bara där jag la kräm, contour. Bara lite lätt. Och jag gillar den här framförallt till näsan för att do some perfecting med på näsan då.
Nu kommer jag vara så fräck och vända mig lite mot ljuset. Men det är bara så att jag ska se. Exakt. Så jag kan ju visa er hur det ser ut so far. Så här. Ser sminket ut so far. Okej, och nu går vi in till bronzer. Och då har jag gått tillbaka till Kajas Classy. Det var länge sedan jag använde den här. Men jag har gått tillbaka lite till att använda de här två. De är väldigt fina. Så då tar jag mig en borste. Och tjuffar upp lite. Och jag tar även en lite mindre fluffig borste och tar och lägger en av de här bronzfärgerna, det spelar egentligen ingen roll vilken, och lägger lite i globlinjen för att det ska hända någonting där. Så, och sen så bara blanda ut lite med en fluffigare borste. Mycket jag bara så här, jag bara wingar lite. Alltså det är så här, det är inte så noga känner jag. Nu så ska vi ha lite rouge. Jag gillar ju just nu rouget väldigt mycket i den här. Den är väldigt fin. Sen gillar jag också... Den här är ju typ en dupe på. Eller dupe den... Om man vill bara ha ett rouge som är likt den i den här. Så är den här som jag älskar från Physicians Formula. I Copper Cabana. Den är jättelik den i Kajapaletten. Så vi tar den. Den är super duper fin. Liksom. Så ifall man inte vill köpa liksom hela paletten bara för en rouge. Köp denna. Highlight. Så har jag ändrat till den här. Då använder jag min Hourglass palett. Ambient. Paletten. Då använder jag den här highlighten som heter Champagne Strobe Light. Jag ska se om jag kan hitta den här bara i en singel. Och länka. Nu är ljuset lite bättre igen än här. Då lägger jag den på nästippen. Lite så. På här uppe. Lite så. Blanda lite. Så. Sen så lägger jag den på brynbenet. Så. Så. Lägger lite ibland på kinderna. Det är lite vad jag känner för. Alltså jag är inte jätte... Alltså så besatt av highlighter längre. På kinderna just. Det kan se väldigt... Alltså typ... Svettigt ut. Så bara ytterst lite. Hellre liksom ett glowigt rouge känner jag. Men a little bit. Sen ibland så gillar jag att lägga en vinge. Och då kan jag säga, då använder jag LO Cosmetics Creator Palette. Älskar den här generellt. Jag älskar att göra skugga med typ de här tre. De är superfina om man vill ha lite mörkare. Men den här använder jag till en vinge. Jättefint. Men idag tror jag inte jag... To wing or not to wing? That's the question. Vi kör vinge. Alltså det är svårslaget. Alltså vi älskar ju en liten så här, en liten flick. It's very cute. Och det går ju väldigt snabbt att göra. Så, en vinge. Och en vinge. Det gick ju som smort. Okej, nu har vi inte jättemånga steg kvar. Gud, jag har mycket smink för läpparna. Nu så ska vi göra ögonfransar. Fransbär normal. Mascara, vart är min mascara? What? Men det här får ju inte ske. Där, uff, min mascara var på rimmen. Det där kunde bli farligt. Ja. Yeah. Okej, så mascaran jag använder är Carolina Gynning Big Bold Extension Mascara. Alltså den är så fin. Och det jag alltid gör är att först ta en spoolie, borstar igenom så att fransarna ligger där
jag vill ha dem när jag böjer. Annars så kan de liksom bli böjda så. Och så är de spetar mot alla håll. Och då går jag in och böjer. Så. Går in med mascara. Sådär någonting. Sådär. Alltså ni ser ju skillnaden. Alltså den är jättefin, den här mascaran. Och nu gör jag bara... Ska jag bara göra samma på andra. Och kommer mascara på liksom ögonlocket. Låt det bara torka och sen tar du en tops. För då förstörs liksom inte sminket under. Ni ser. Alltså det försvann. Superenkelt. Sen gillar jag att gå in med en kajal i vattenlinjen. Då har jag två stycken favoriter. Jag går alltid, alltså jag har provat massa olika, Kaja har eye brighteners, ja, fina. Men jag går alltid tillbaka till Isadoras kajaler. De är fantastiska, så vi har 56 blond och 50 satin white. Så det är lite vilken man känner. Vi kör vita idag, alltså jag tar olika varje dag. Och där liksom ser ni vad skillnaden är. Det liksom ljusar upp lite ögat. Sen har vi väl läppar kvar nu egentligen, va? Och då har jag den här från NYX i Suede Matte Lip Liner i färgen Toulouse heter den. Jättefin färg. Alltså ganska lik min egna läppfärg som är ganska svag, men liksom, ja. Alltså nu ser, den är ganska lik. Men jag har dålig läppfärg generellt. Det är det, alltså, mina läppar syns inte om jag inte lägger på någonting. För att de är så bleka i färgen. Och mitt favoritläppglans, det är just nu LO Cosmetics i Sweet. Alltså det är så genomskinliga. Det är det glansigaste läppglanset någonsin. Och det klibbar inte. Ni ser ju. Alltså det bara skiner. Och det är egentligen min vardagliga sminkrutin. Så här ser det ut i The Natural Lighting. Nu är det lite kallt ljus. För att det är molnigt. Men ja, det var kanske inte så bra. Och filma där. Och som sagt, jag länkar så mycket produkter jag hittar i beskrivningen. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni höra sig jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!